Den kan få dig att bara titta upp i taket i ett dygn. Den kan få dig att snöa in på saker som är grymt. Men det finns inga säkerheter och den skapar ingen skydd. Men jag har blivit kompis med apan på min rygg. Jag tänker på första gången jag var riktigt bäng. Och förvånansvärt nog så minns jag det hela ganska tydligt. Hade provat några gånger innan men inte direkt några stora mängder. Men det ändrades andra gången jag träffade med Vigge, Micke och Mikko. Skulle spela in en låt, titeln på den var flummig. Ödet skulle man kunna kalla det. De rullade två, vi gick upp på taket på huset. Passade runt och redan efter 2 blås kände jag effekt. Kasta fimpar över kanten, gick ner i studion igen. Pumpa låten och det var typ det bästa jag någonsin hört. Tänkte för mig själv, det här är det jag vill hålla på med. Musiken alltså, rökat har bara blivit en bonus. Jag sa att jag glider och glider är vad jag gör i studion varje dag. Men har skurit ner ordentligt på min bonus. Men då och då så händer det. Det händer när jag vill minnas den känslan som jag träffade första gången jag kickade. Jag minns det som igår, men det var en dag för länge sedan. För länge sedan. Långt bort med farbror blå vill skicka oss till fängelset. Till fängelset. Många goda stunder omringad av lugnet. Yeah. Utan en sugade känslan är jag på jakt efter andra dag. Har en hatkärlek för varje dag vi ses. Vill du ta betalt i 300 kronor eller mer? Och du skapar ohållbara situationer. Men kan ni tänka er ett liv utan solen? Finns så mycket jag vill säga, men det funkar som en lyssnare och vägrar tycka när jag blazar. Och jag tycker att det blir en konstig relation då vi lämnar ord och jag sitter där och andas. Jag brukar sitta där och andas, lämna tankarna för stunden i vår kompisrelation. Många år har blivit långa år, även fast att tiden går snabbare i ditt sällskap. I vårt sällskap omringad av eld har vi ringar med stekare som kan känna tankarna. Kan du känna skänk i tanken när du trixar och blir kickad till de som inte kickar? Jag minns det som igår, men det var en dag för länge sedan. För länge sedan. Långt bort med farbror blå vill skicka oss till fängelset. Till fängelset. Många goda stunder omringad av lugnet. Yeah. Utan en sugade känslan är jag på jakt efter andra dag. Första gången som jag kickade så ändrades min världsbild. Du rullade feta, jag blev flummig, det var härligt. Härligt nu, det finns de få saker i livet som man vill göra om och om igen. För mig var det att röka spliff. Vi kom laddade till studioadressen. Skulle spela in en session och sen började någon mecka den. Någon passade runt den inspirerande moroten. Jag tog 1, 2, 3 blås och förlorade sen oskulden. Reefer planterades i hjärnan. För varenda gång jag tog en puff kände jag mig som en stjärna. Och det gjorde jag gärna, så jag började röka fler gånger. En gång blev till 2, 2 förvandlades till 3 gånger. 3 gånger blev för många för att minnas. Så mina dagar bytte spår och körde rakt in i dimman. Men jag minns den första gången som om det hände igår. För rapan viskar hela tiden, weed är enkelt att få. Jag minns det som igår, men det var en dag för länge sedan. För länge sedan. Långt bort med farbror blå vill skicka oss till fängelset. Till fängelset. Många goda stunder omringad av lugnet. Yeah. Utan en sug